tre gorillor befann sig i sitt habitat när en 4-årig pojke klättrade genom en liten öppning och föll 3 meter rakt ner i inhägnaden på ett zoo i Ohio. We heard some chaos. Detta är en äldre video av gorillorna. Harambe, en hane som precis fyllt 17 år, plockade pojken från vallgraven. En familj som såg det kallar synen för fruktansvärd och ber om att slippa visa sina ansikten. Faces. So we knew he was being dragged by the gorilla, and then the gorilla took him to one end of his habitat, and then the little boy started screaming again, and the gorilla dragged him back again. Parkens insatsstyrka överväger olika alternativ för att kunna rädda pojken. Harambe väger enligt SOT runt 200 kilo och kan lätt ta ihjäl ett litet barn. Under tiden insatsstyrkan arbetar undrar familjer i närheten vad som pågår. We love the zoo. It's very friendly. It's everything is beautiful here. But when you see something like that and then you have the disappointment because what do you say to your grandchildren? Insatsen varade mellan 10 och 15 minuter. Medan zooarbetarna lyckades få bort de 2 andra gorillorna hade Harambe fortfarande grepp om pojken. Being thrown in the air and the gorilla climbed up a ladder with him. Zoo-teamet sköt och dödade Harambe. Djurparken säger att man var tvungen för att rädda den 4-åriga pojkens liv. The right choice was made. It was a difficult choice.